musikprogrammet Rytm. Doktorn är tillbaka på höjden av musikalisk lycka. 17.00 varje lördag. Rytm. Doktorn 17.00 varje lördag. Lördagar precis i P3, 17.00 precis i linje med kvar. 17.00 lördagar P3. Ett steg rakt ut i geografin. Lyssna noga, för det här säger jag bara en gång. P3. Nej då. Och klockan är 7. Vem var det som sa närö? Närö finns det väl egentligen ingenting som egentligen kan heta egentligen om man tänker efter noga egentligen. Men egentligen så tänker jag inte efter noga och därför så är jag nu tvungen att tömma den bittra kalken. Jag gör nu. Ja, vi har alltså kommit fram till det ögonblick, det långa ögonblick som varar en hel timme. Det finns egentligen ingen som någonsin har beskrivit och berättat för mig hur långt ett ögonblick egentligen får vara. Därför så är det bara ett ögonblick kvar av Tjena lördag. Tjena lördag pågår fram till klockan 8 idag den 27 ut i månaden augusti i nådens år 1988. Sen är det definitivt slut och jag kan inte förstå varför. Nu frågar folk mig, är du inte ledsen? Nej, det är jag inte, tycker jag inte. Det är jag inte, det tycker jag inte alls. Utan jag tycker snarare att jag är glad och tacksam över att slippa era sliskiga öron mot högtalarna. Varje lördag morgon, era kladdiga fingrar där på radioapparaten. Men jag vet inte vad ni har på dem. Det är väl sån här bayersk pilsnekorv och det är förmodligen är det också sån här ananas marmelad och stuvade spenatbollar som liksom hänger emellan era feta fingrar där ni håller på radioapparaten. Nej, det ska sannolikt bli skönt att få sova ut. Imorgon är det söndag och då kommer ett program som heter Tjena söndag. Det börjar klockan 7 på morgon. Nej, det är inte sant. Det är inte sant. Men sant är att det här är en låt som tar andan ur oss allihop. Take my breath away. Dra iväg min anda. Eller vad det blir. Ta luften ur mig. Pumpa bort luften ur mig. Dra ur livsgnistan eller tvärtom. Eller kör i vind. En låt ifrån Top Gun-filmen, ni vet den. Amerikanska filmen. Här framförd av en grupp med det allt annat än amerikansk klingande namnet Berlin, vilket på svenska blir Berlin. Har vi klarat ut det när klockan är 6:06? Va? Tänk så det kan bli här i livet. Det är lördag den 27 augusti. Rolf namnsdag. Och enbart min blygsamhet förbjuder mig att tala om vilken person bland andra förhoppningsvis som har namnsdag denna vackra lördag. Och det kommer att bli idag, om ni är nyfikna på hur det blir vädermässigt alltså, så kommer det bli växlande molnighet och 17-20 grader och mest svag vind. Ja, jag sitter och tittar i våra Gotlandstidningar och det var mycket, väldigt rörigt på båda sidornas, tidningarnas första sida
väldigt mycket. Och det inte bara hade de någon personalfest på de här tidningarna och jag tycker det sitter lite hit och dit här. I alla fall så skriver Gotlands Allehanda om ett hus på Tranusgatan i Visby som blev kraftigt rök- och värmeskadat igår. Sen en tv fattat eld. Där ser ni, det är farligt med tv, lyssna på radio istället. Det gick emellertid ganska bra, ingen skadades. En ladugård vid Bockes i Fröjel eldhärjades igår kväll. Och ladugården brann alltså ner, eller om nu ladugårdar har en benägenhet att brinna upp, jag vet inte. I alla fall så skadades varken människor eller djur där heller. Gotlands Allehanda skriver, varför säger jag hela tiden? Det måste vara lite irriterande för er att lyssna på det när jag säger Gotlands Allehanda skriver vidare, det får jag faktiskt lägga av mig. Jag lägger av mig det nu. Fabriken översvämmas av gurkor. Det handlar om gurkskörden som är, det är ett katastrofalt bra gurkår. Alldeles syns vara ett katastrofalt bra potatisår. Och nu får man eventuellt kanske gräva ner gurkorna. Förut fick man gräva ner potatisen, nu ska man gräva ner gurkorna. Hoppas det inte föds för mycket barn, för då vet man inte vad som kommer att hända redan. Man ska börja gräva ner barn överallt. Ja, sen bygger man då det här Jehovas vittnens snabbbygge på Yttre Furulund. Alla förvånas över att det går så fort på 3 dagar. Men man har hjälp av den största byggherren av dem alla. Ja, detta är väl vad man kan orda om GAs första sida. Gotlands Tidningar, för er som inte har orkat så långt, berättar om Nya Zeelands damlandslag i golf som kommer hit. Det är Jack Wenman förstås som har fixat det. Och när kommer de då? I veckan står det, det måste vara den veckan som kommer nu. Det är ett celebert golfbesök, meddelar tidningen glatt. Tidningen berättar också, alltså Gotlands Tidningar, om leksakslandet i Bro som ägs av Lars-Gunnar Verklin och Jan-Erik Kristiansson som inte gick så bra och som nu kommer att säljas efter en konkurs. Vad mer? Jo, Gotlands Tidningar är väldigt mycket inne på det här med att det är besök här som är trevliga och märkvärdiga. Vins filharmoniska orkester kommer till Gotland. Ja, säger man i nästa mening. Inte hela orkestern, men vi är 7 av dess medlemmar. Ja. Ja, det är väl ungefär vad jag har att... Jag har nu bara tittat på första sidan här. Det är flera sidor här. Här på andra sidan så står en del gamla nyheter. Nu är jag där igen. Nu ska, kan någon där hemma, det kan ni få som uppgift idag, att anteckna alla såna här jag säger. Jag är lite intresserad av hur många sådana jag kan göra på en timme. Det vore rätt bra att veta det alltså. Mitt personliga rekord ligger på 218 ön i en timme. Alltså. Så man kan klippa det, den här sändningen. Ni som å andra sidan vill vara med, det är ju er sista chans nu. Ni har 50 minuter på er att medverka i Tjena lördag. Den chansen återkommer aldrig. Det är ett fullständigt unikt tillfälle för den raske och flyhänte gotlänningen eller gotländskan att få uttrycka sina innersta önskningar eller klagomål eller behov eller helt simpelt tankar i Tjena lördag. 79500 är telefonnumret. Här går det bra att prata om i stort sett vad som helst. Det går att sjunga om vad som helst också. Vi har den här Lemarks Peter bevisat de senaste åren. Hold on.
Peter Mark heter alltså denne unge förträfflige sångare. Klockan blir precis 7:15. Och jag försöker nu att för sista gången i Kina lördags historia få en slags kontakt etablerad. Och det verkar som det ska lyckas. Hej polisen! Det är Kina lördag. Hej! Hej! Jag har inte det, jag får vrida av radion här. Ja just det. Nu har jag det bättre. Gör du det? Ja. Vad bra. Hur mår du? Ja tack, jag mår bra. Gör du det? Ja. Var de pratar i bakgrunden? Ja. Ett jäkla... Vi håller på att skifta här nu alltså då. Ni håller på att skifta? Ja, jag ska gå hem och sova nu. Ska du? Ja. Du är ju lycklig du. Ja, men jag har ju gjort lite timmar i natt i alla fall. Har det varit mycket telefonsamtal? Ja, en del i alla fall. En del, ja. Ja. Det sägs att det var stökigt på stan, men vi får höra med vakthavande. Ja, du ska få prata med Karlsson här då. Ja, sov gott. Varsågod. Hej. Hej. Ja, då ska vi ner till vakthavande. Vakthavande. Där kommer en vakthavande kvinna. Det var Karlsson. Hej Karlsson. Ja, tjena, tjena. Hur står det till? Det är bara fint, ser du. Lite... Självklart. Jo, det är bra det. Det är bra, ja. Ja, ja. Vi var ute nu och hissa flaggan på halvstång, vet du. Var ni? Ja. Alltså det är, ja, ni får inte vara med längre här nu. Nej. Inte du heller, va? Nej. Nej, det ser man. Vi är bortkörda. Så kan det gå. Ja, visst. Ja. Men vi får väl överleva. Det får vi göra, säkert, hörru. Ja, det finns så mycket annat roligt att göra. Oj, ja, oj, ja. Är det någon som ägnar sig åt något roligt eller sorgligt i natt? Ja, bägge delar. Nej, du, det är väl, det har varit relativt lugnt, tror jag. Det är som de säger, nu har 08:orna åkt hem, vet du, så då blir det lugnt på stan, vet du. Så det är de som bråkar? Till 99%, ja. Det är det? Ja. Fast jag hörde, tyckte det var stökigt i natt, ja, att det var stim och stoj. Ja, det har varit lite fester, vet du. Jaha. Och då spelar de lite högt, va, men... Så vi fick åka ett par gånger och säga åt dem. Så var det tystare. Och skruva ner? Ja. Ja. Lyder de då? Ja, efter andra gången löd de. Ja, det måste... En gång, ingen gång. Nej. Nej. Men sen gick det bra. Ja. Ja. Ingenting övrigt som är... Nej, sen ja, det var lite slagsmål och grejer. En i gänget sökte skydd hos en fastighetsägare. Och det slutade så illa, vet du, så det här gänget de skulle in, så de krossade en ruta, vet du. Jaha. Så det var inte roligt. I övrigt, vad har vi sen då? Sen hade man tydligen fest på ett annat ställe, då kom det inbjudna, eller objudna gäster dit. Och, men det fick vi se till, de kom bort, hör du. Mm. Lite trafikmärken på Stenkumla väg har blivit nerböjda, höll jag på att säga. Ja. Det har tydligen, i övrigt så har det väl varit lugnt. Inga olyckor, inget sånt trist? Nej, det var en tidigare på kvällen igår vid 18-tiden, en trafikolycka ute i Roma, bil och MC. Mm. Och MC-föraren fick åka ambulansen in, ja. Mm. Det var förresten en flicka där, ja. Mm. Men i övrigt så har det klarat sig. Ja, sen har vi haft en ladugårdsbrand. Ja, just det, den såg jag. Ja. Ladegårdsbrand och sen var det någon brand, eller det var igår... Ja, en tv hörde du spraka igång och brinna när folket satt och tittade på. Och de lyckades inte släcka det där, utan det var, tog då fyr in i rummet också. Så brandkåren fick komma och fixa till det, men det var då skador där inne. Mm. Så var det med det? Ja. Ja, men då får vi tacka för den här tiden. Det får vi göra, hörru. Det har varit trevligt. Jag ska be att få översända en hedersmugg till Visbypolisen som ni kan ha vid det var inte på disken där. Nej, det var fint, hörru. Som tack för gott samarbete. Ja, så får hälsa vi tackar, hörru. Ja. Ha det bra, och jag kan trösta dig med att Kristina Lugn har skrivit en låt som Ann-Kristin Hedmark sjunger och som kan, tycker jag, kan gälla oss allihopa. Den heter nämligen Var inte rädd. Och det behöver du inte vara när vi har Visbypolisen som vakar. Ja, det är bra, så. Ja. Ha det bra du. Ja, tack så mycket. Hej. Hej, hej. Jag är din vän.
En uppmaning från Ann-Kristin Hedmark. Eller snarare från Kristina Lung via Ann-Kristin Hedmark. Ja, klockan är nu 7:07. Många frågar sig, vad blir det när det inte blir sina lördagar? Ja, det blir ungefär det här. Det här är Petri som pågår nu. Ju bra! Men gud, det är ju bra det här i Petri. Visst. Det är alltså vad som blir nu på lördagarna framöver. Men det, tyckte du det var... Visst var det... Ja, det är ju bra. Ja, det är ju väldigt bra där. Det kommer, så har jag svar på den frågan. Sen har det kommit här en... Vänta om ni kan... Kan ni höra det här? Jag kan knäppa på mikrofon till så ni hör. Ja, det. Kan ni säga det? Nu utlyser vi en pristävling. Ja, ni här. Vad är det här? Stort, lite avlångt, lite ihåligt. Ja, det är inte mitt huvud. Nej, det var fel svar. Förlåt. Den som kan gissa vad det är jag har här framför mig vinner en sån här Radio Gotland-mugg. 795-00 är telefonnumret. Vad är det jag håller i här? Det är något frukt... ja, någonting sånt där som kan vara bra att ha. När man ska in... Ja, äta... ja, stort, avlångt liksom. Ser ut som en batong, fast större. 795-00. Vad är det jag har framför mig på studiobordet i detta? 795-00. Maybe I didn't treat you. Maybe I didn't hold you. Always Elvis Presley. Always on my mind. Ja, det ringer folk här och gissar. Jag hoppas jag får in någon som eventuellt har gissat rätt på vad det var för någonting här. Men tiden så ska vi få spela upp en rättelse av en annons inför din tidning. Mycket. Det är ett exempel på hur man klart och tydligt kan uttrycka sig när man svarar i en telefonsvarare. Då ska man bära sig åt som den här. Det här är från Alva. Och det gäller en annons i Gotlands Allehanda idag fredagen den 26 augusti på sidan 40 och mittspalten. Där har insmugit sig ett fel. Det står under rubrik Alva kyrka, söndagen den 18 augusti klockan 11. Det ska naturligtvis vara söndagen den 28 augusti klockan 11. Och jag vore tacksam om den här ändringen kunde pålysas i tjena lördag av Gårdinge i morgonbitidag. Jo, men visst, det är redan ordnat. Klart och fixat. Det var så den 20... klockan, det var den 25, vad var det nu det var? Det var den 20, nej, det var den 28, det är klart att det inte var den 18, om det var annons igår. Så jag hoppas att alla uppmärksammar då att den här gudstjänsten i Alva, var det va? Sker klockan 11 nu på söndag. Nu ringer telefonen här, nu ska vi se om vi kan göra en inkoppling på något trevligt sätt här om det går. Hallå? Hej, du, har du en gurka där? Nej! Nedrast, det var nära, hörru. Jättenära. Men det var inte en gurka, ser du. Men den ser ut som en gurka, fast lite blekare och lite större, va? En banan. En banan, ja, vet du. Är bananen större än gurkan? Nej. Nej, kan du tänka något annat då? Men du är inne på rätt väg, vet du, med gurka där. Om du tänker någonting som är ännu större än en gurka. Det här... Squash. Ja, du vet att... Jag har en känsla av att det här är någonting... Om du tänker en cykel, va? Tänk en cykel. Så har vi den ett däck där fram och ett där bak. Och så blir punktering, vad gör man då? Ja, då byter man däck. Ja, men om man... vill ha in... Cykelpump. Ja, vad gör man om man ska ha in luften där i däcket? Vad heter det? Vad gör man? Man pumpa. Ja, en pumpa! Det är ju rätt svarat. Fantastiskt.
Jättebra, hörru. Mm. Ja, hur kunde du klara det? Pappa, jag fick lite hjälp av han. Alltså, farsan var där och hjälpte till. Ja, men då får han dela på den här muggen då. Vad heter du? Robert. Robert skriver jag här. Det stavas R-O-B-E-R-T. Mm. Och så heter du efternamn? Nilsson. Jag ser det, Robert Nilsson. Ja, det har man hört talas om. Mm. Visst. Du är en duktig kille. Mm. Ja, visst. Har du någon adress hos dig som man kan skicka den här? Adress? Ja. Pappa, adressen. Just det, farsan vill. Valersgatan 33. Bra. I Visby? Mm. Överraskande nog. Bra, Robert. Då får du en sån här Radio Gotland-mugg. Mm. Är du uppe så här tidigt jämt? Nej. Du har sovit lite dåligt i natt kanske. Hej då. Ska jag lägga på nu? Mm. Varför det? Kan inte du prata med mig? Jag är alldeles ensam här. Jag har ingen att prata med mer än dig. Men då kan du prata med min pappa. Ska jag prata med min pappa? Mm. Han är väl ingen rolig att prata med? Ja. Tycker du det? Mm. Vad är det för bra med din pappa? Gör han några roliga saker? Ja, Per. Ja, tjena, Per. Tjena. Per Nilsson måste du veta. Ja, det stämmer bra. Det. Jag är en klippa. Gick ju bra det där. Ja, jag tyckte det gick bra, ja. Han kunde nästan alla grönsaker som finns. Ja. Hur mår du då? Ja, tack. Jag mår ganska bra. Så här dags? Ja, jag är lite trött bara. Ja, vad gjorde du igår? Ja, vad gjorde jag igår? Ska vi inte tala om det, eller? Nej, jag tror vi låter bli det. Men allt är lugnt. Annars är det lugnt och fridfullt. Bra, vad blir det idag? Svampplockning? Nej, det blir det nog inte. Säg hur långt det är vädret. Det blir nog slitemarknad. Slitemarknad? Ja. Bra, då kan vi passa på att uppmärksamma folk om detta. Slitemarknad som börjar nu klockan 10, tror jag. Ja, det kanske det var, ja. Bra väder, hoppas vi de får. Det ska bli växlande molnighet 17-20 grader, så ganska uthärdligt. Ja, det verkar ju jätteskönt. Kör försiktigt. Tack ska du ha. Ja, hej med dig. Hej då. Det var alltså en pumpa, hoppas jag. Men nu sa han ju squash också, för jag är lite tveksam. Jag har fått en pumpa, det är från farmor. Kommer ni ihåg farmor? Som är en av Visby AIKs främsta supportrar när det gäller basket då. Och det är en pumpa med ett ansikte målat på, och så är det en massa namn här som jag inte, det är väl farmors bekanta som har tvingat skriva på här då. Fia och Eva och Karin och Beda. Tjocka Lasse. Nej, Tjocka Lasse står inte här. Eva står här också. Tack snälla farmor, och tack för den trevliga lappen med en sista hälsning till Tjena lördag, farmor och alla lyssnare. Det står siffror här. Jag har ingen aning om vad detta är för siffror. Tycker ni som jag att jag ska göra en chansning på att detta är ett telefonnummer? Det behöver alltså inte vara det. Det kan vara ett skonummer. Nej, det kan inte vara. Men det kan vara en vägsträcka mellan exempelvis Borås och Linköping. Det kan inte heller vara. Nej, då kan det vara ett telefonnummer som är meningen att jag ska ringa upp. Vi får se. Om det nu eventuellt kan enklas kopplas fram något samtal här. Nu är ni ganska spända. Oj, vad tjukt det. Jag har inte tid att lyssna på Tjena lördag. Du har inte tid att lyssna på Tjena lördag? Nej. Har du inte? Nej, men jag lyssnar på det. Ja, du gör det. Jo. Är detta farmor? Jo, detta är farmor. Tänk mig, jag först såg alltså stod en trea i ett öga här på den här figuren som är ritad. Om 16-16. Farmor, vad heter du? Du, vänta ett tag. Ja då. Jag har all tid i världen på. Jag kan gå ut och ta en promenad. Nej, men jag kan hälla upp lite mer kaffe. Om jag kan hitta termosen som står här uppe. Så, det är alltså farmor som jag har jagat i 1,5 års tid. Jag kommer. Nu är jag rätt telefon. Hallå? Ja, nu är jag rätt telefon. Nu är du rätt telefon. Hur står det till? Jo, tack. Det är bra. Vad är det du heter? Va? Vad heter du? Vad jag heter? Ja. Jag heter farmor. Du heter farmor. Det är det enda namn du har. Jo, det är jag. Alla så kallar de mig för farmor. Ja. Du har ju skrivit till Tjena lördag många gånger. Ja, jag lyssnar igen på det. Du lyssnar igen. Och present, jag kom här fick en morgonsändning, det var Tjena lördag också tror jag. När det var påsk, kommer du ihåg det? Ja. Och fönstret stod öppet här och jag satt och pratade. Och när sändningen var slut så reser jag på mig, då står det en liten korg. Ja, du vet. Med påskägg i. Det hade du smugit hit med.
smörhet. Jag såg det i fönstret så. Men jag sa, med kraft så. Då tänkte jag som så. Nu blir han kissnödig. Nu går han ifrån det. Och då går jag och sätter det i fönstret. Mm. Bra gjort. Den korgen har kvar. Har du det? Ja då. Vad roligt. Den förvarar jag alla mina småpengar i. Oj. Det blir ganska mycket. Ja, det blir det ett halvår så. Men det, hur går det för Visby AIK då? Ja, det kommer gå bra i år så. Det gör det. Ja. Vi hoppas på det. Ja, vi håller tummar för den. Ja, det gör vi. Det var trevligt att prata med dig. Ja. Nu har det kommit in en herre i studion här. Herre? Ja, det är den här nya chefen här. Oj. Ja, oj! Du kan få hälsa på Malte Lind. Hallå? Ja, hallå. Vem är jag pratar med? Det är farmor. Är det farmor? Ja. Så trevligt, jag har alltid längtat efter att få prata med. Säger du det? Jag heter Malte Lind. Jaha, jag heter Hildur Lavagren. Ja, vad trevligt. Ja. Är det någonting du vill fråga Malte? Nya chefen? Om jag vill fråga? Mm. Ja, han ska hålla på med samma bra program som har varit. Får jag inte ändra på någonting? Ja, ändra på lite. Lite? Men det är synd att Tjena lördag kommer bort. Ja. Jag skickar en slant, farmor. Ja. Vad ska vi göra av han istället, tycker du? Ja, han ska åka ut på landsbygden, så ska han göra intervjuer på alla som är på landsbygden. Han håller på för mycket i stan. Ja, det tycker jag också. Ja, han ska vara med ut på landet. Ja. Det händer mycket där alltså? Ja, det händer mycket. Som vi inte vet om? Ja. Till exempel, vi har en Oversne som skriar varje morgon och väcker oss. Den kan han ha varit ute och intervjuat. Alltså. En åsna? Ja. Och jag lovar, jag kommer ut. Den är på fyra ben också alltså? Jo, oh ja. Ja. Den springer och äter. Ja, det har vi Lennas första reportage på landet. Mm. Ja, just det. Åsnan skriar. Han är välkommen. Tack farmor. Jo. Det var kul att prata med dig. Jo, tack för det. Mm. Hej då. Hej. Jaha du. Kommer Malte Lind. Ja, jag är med pepparkakor med och kaffe. Ja, tack ska du ha. Det var väldigt... Det var överraskande. Vad kul. Ja. Jag har bara hållit på ett och ett halvt år. Så dyker du upp. Och så dyker jag upp plötsligt. När är det du ska tillträda på allvar? På torsdag. Så jag har inget ansvar alls för vad jag säger idag. Det är härligt. Ja. Det har jag inte haft heller här någon gång. Inte? Nej. Nej, vet, Tommy Wahlgren har ju suttit i Ganthem. Ja. Det tar honom 30 minuter att komma in. Mm. Där kan jag precis vad jag vill. Har du gjort det? Nej. Jag har varit ganska snäll. Du är rätt snäll, ja. Jag är ganska snäll, egentligen. Egentligen är du, ja. Mm. Är det med dig och din snällhet? Ja, och jag är tyvärr lite för snäll också. Är du det? Ja. Så att känna dig? Ja, nej. Ja. Jag vet inte, för att tänka. Nej, för att tänka på att ta en pepparkaka till. Ja. Och det måste jag lära mig att bli bättre på, tror jag. Mm. Sen är det egentligen, det här är alltså då helt och hållet oförberedd och överraskande. Som den nya lokalradiochefen inträder i sina lokaler. Som det är ett blygsamt erkännande för vad du är. Kaffe och pepparkakor alltså. Jaså, tack så. För det. Det värmer. Jo, vad jag tänkte fråga dig om, sover du bra på nätterna nu inför det här? Ja. Jag har ingen aning om att det är natten. Så. Dagarna också. Nej, inte riktigt. Men det måste ju vara ett jättejobb här att ta över efter Tommy Wahlgren. Och... Men jag ska ju inte ta över och vara Tommy Wahlgren. Ja, det hoppas jag verkligen. Nej. Inte. Det räcker med en så. Så att det är inte så bekymmersamt. Jag måste ju fortsätta ungefär på det som jag är. Mm. Och ibland kan man ju liksom tycka att... Ja, ibland skulle man vilja sticka kanske. Mm. Nej, egentligen känner jag inte så. Just nu känner jag bara en vansinnig lust att börja jobba. Mm. Jag har haft ledigt länge, va? Och så har man då haft tid att tänka på det här, va? Mm. Och det kan man ju inte göra. Man kan inte gå och tänka på ett jobb, man måste sätta igång. Du kommer ju från en annan lokalradiostation. Mm. Vilken då? Radio Västmanland. Det är Västerås och så. Ja, Västerås. Mellansvenska gnällbältet. Ja, brukar de där i Dismal säga, va? Och där var du inte chef, utan du var redaktionssekreterare. Mm. Redaktionschef heter jag. Mm. Och nu frågar alla på Gotland här. Här ska det komma en fastställning och tala om för oss vad vi ska för radio. Ja, precis. Och det har de ju rätt. Ja. Eller? Ja, jo. Ja. Det är ju inte bara jag som hittar på det, tack och lov. Nej. Men det är du som håller i det ändå. Det är jag som håller i det, va? Och det är...
Men jag har respekt för det också. Jag har väldigt respekt för att man, och det är dessutom skojigt med Gotland. Att när man kommer hit så är det gotlänningar som säger, vad tänker du göra med vår radio? Mm. Det är liksom inte frågan om att, det utgångspunkten är sån, va? Ja, du kan ju till och med dialekten. Ja. Ja, nej men det är så här att jag har ju faktiskt rötter här. Det har du. Fast de är inte ursprungsrötter utan jag har rotat mig då när jag som barn, va? Mm. Så då blev jag gotlänning och så pratade jag gotländska som, ja, som en del andra gotlänningar gör. Men det är inte det viktigaste. Vad ska du göra med radion då? Blir det några jätteförändringar? Nej, inga jätteförändringar till att börja med. Den stora förändringen är ju gjord nu i och med den här dagen. Mm. Eller hur? Ja, innan jag börjar. Ja, den största förändringen. Vårdingar håller inte på lördagmorgon längre. Nej, men den här åsnan är ett bra exempel på det. Mm. Jag vill att vi ska leta upp allting som finns bortom de här schablonerna, va? Och under täcket, tänkte jag säga. Ja. Jo visst, det låter ett inträngande reportage. Men... Jag behöver inte bara vara det, va? Åsna, det var inget inträngande reportage för att ta reda på det. Men det gäller att gå ut och börja titta sig omkring. Vi stannar så lätt vid schabloner och sånt där. Och vi var, ja, som vi tror att verkligheten ser ut. Mm. Det finns så väldigt mycket mer som vi struntar i eller inte tar tid att titta efter. Mm. Men annars, det är en sån där grundläggande tanke. Robert. Annars kommer det se ut som det har gjort hittills. Nej, det kommer ju att förändras och det har inte i och för sig att göra med att jag kommer precis. Utan det är att vi är på väg in i den här egna kanalen. Då. Mm. Som ger nya tider. Har du inte sett vad jag har tagit på mig för någonting? Redan morgonrocken på mig. Jag börjar med det första programmet när man sitter och sänder i sin gamla Renault. Vet du? Renault-bussen som är ombyggd där och haltar lite. Står på landet mitt i natten. Gårdingen sitter där inne och fikar och så. Mm. Så kör han sitt natt i natt runt om på Gotland, ja, och sådär. Folk går in och visar sina nattmackor och ja. Snackar och sånt. Ja, vi får ju kanalen för oss själva så vi vet vad vi kan göra. Mm. Vi bestämmer själva mycket mer numera. Samtidigt har vi tufft i början för vi har inte riktigt... Jag skulle vilja ha lite mer folk. Ja, det är klart. Det vill hon alltid. Mer folk och mer pengar. Ja. Så alltid, vi måste lyssna på musiken och kissa folk på. Nej, men jag ska åka och spela fotboll. Ska du? Ja. Vad är det för match? Nej, inte jag, men min grabb ska spela. Ja. Vilket lag? Vi fick ute. Ja, pepparkaka i munnen. Möter. Men det är sån där sammandrag, han med Pesjö. Så att det var det. Lärbro och Väskinne, tror jag. Ja. Då hejer vi på Vifk ute. För din skull. Kul att du kom och tack för kaffet. Och framförallt lycka till. Tack detsamma. Om allt stämmer här så är det en skiva med Marie Fredriksson. De är svarta båda två så det är svårt att se skillnad på dem. Aha. Men det här tycker jag låter som en låt av Marie Fredriksson. Frågan aldrig som främling. Det blev inte mycket sagt den dagen du gick. Ja, nu ringer tydligen telefonen här. Hallå, ja? Hallå? Hallå, hallå! Hallå, ja. Hej, Lennart! Hej, vem där? Det är Hasse Tellemar. Ja, men hej, Hasse. Jag sitter och lyssnar här lite smått på dig, förstår du. Jag undrar, ska du bli en glad pensionär nu? Ja, det verkar inte bättre. Det verkar så. Fast jag är inte riktigt uppe där ännu, men jag får väl kliva av ändå då. Ja, du får väl göra det. Hur länge har du haft det? Ja, det är 1,5 år nu. 1,5? Ja, så jag når ju inte upp till dina höjder. Nej, men jag menar, du börjar just bli varm i kläderna nu alltså. Jo visst, nu känns det ju som bäst. Ja visst. Men det förändras ju allting, vet du. Ja, det gör det. Men sen, ja, vad ska du pyssla med då? Vad sa du? Vad ska du pyssla med? Nej, jag blir väl kvar här på något sätt. De blir nog inte, jag ska nog kämpa mig kvar här. Någon annat program får jag väl ta. Det får vi göra det. Du har väl fullt med idéer förstås, men du vill inte tala om dem högt. Nej, då tar väl du bara dem. Ja, det är klart jag tror dem. Men du, jag har tänkt på det, Hasse, med du som har på i så många år. Hur har du orkat? Hörru du, man orkar. Du känner väl själv på lördagmorgon. Det är ingen konst att gå upp. Ja, men hur många år har du hållit på? Ja, 19 år. 19 år? Det är ganska mycket. Ja, herregud, du var ju nästan tonåring när du började. Ja, det kan man säga. Med lite överdrift så kan man säga det. Oh, ja. Nej, men det var väl trevligt att höra av dig. Ja, vad kul är du. Och du kör igång nu om 11 minuter. Nej, plus nyheter om... Ja, 12 minuter så är det dags igen. Hörru. Blir det Gotland idag, tror du? Kan du inte fiffla till? Ja, hörru du, vi fifflar alltid det här programmet. Här är raka rör. Det gör det. Vi får väl se. Ja, vi håller tummarna vi för Gotland. Vi kan ju hoppas på det. Ha det bra. Ja, detsamma. Du, lycka till. Tack så bra. Hej. Detsamma. Hej. Jaha, det var väl ett trevligt telefonsamtal. Det kommer fler telefonsamtal här. Ska vi se vad det står här. Farfar är någon som heter.
Prata om strålar som på svamp. En som vill sjunga. Ska vi ta den? Är det okej? En som vill sjunga, då ska vi se. Vad är den lappen då? Där borta. Vi ska alltid uppmuntra sång. Sång är kultur. Är inte det? Jag vet inte. Vi väntar här. Ja, jag slår igenom våldsamt det här programmet. Sitter i radiohuset och smyglyssnar på sina lördag. Ja. Direktör Lidgren. Ja, god morgon. God morgon. Det gällde en sång här, har jag fått en besked om. Tjena. Tjena. Var har jag hamnat? I Gotham då. I Gotham? Jo. Ja, det är fina trakter. Jo, det är bara bra, vet du. Vi har väl samma som du och du gjort, men vi är glaget och det där, vet du. Du menar att det är lite hoppigt? Ja, lite. Ja, det kan man ju kalla det för. Ja. Du hade någonting på hjärtat, va? Jo. Ja, det är så det här ikväll i Gotham, va? Det är ju en stor fest, vet du. En gubbe som har fyllt 50 år, han fyllde tisdag, så då. Ja. Och han är ju så himla intresserad av rådjur och sånt där, så då. Ja. Och så var det, jag var nog främmande in med mig här igår och så lämnade en lapp här, och det är någon sång de har gjort, så då. Ja. Vem där, det vet i fanken. Och, är den salongsmässig, den går att framföra radio? Ja, den går fint, så då. Det tror jag. Ja, den är inget fel på den. Den är inte, nej. Nej, så vi var ett gäng här som samlade ihop en... Vi köpte ett djur till han, rådjur till han, så då, och la in det i en bur. Va? Sen har vi då, ja, vi har skrivit, eller de har ju skrivit, han är så lång, den är 12-13 vers, så det kan man inte sjunga. Nej, det blir nästan långt. Då får vi gå över i hans telemarsprogram här. Ja, det kan vi inte göra där. Ja, tycker du? Inte så jäkla nog. Nej. Ja, men jag kan ju dra en vers i alla fall. Ja, det tycker jag. Ja, den här turen är väl det, vet du. Ja, kom igen. Det börjar så här, jag ska bara se vad fick en jävel det. Och han är där, ja. Presenter det fick han i låda och bur. Tur var väl det, tur var väl det. I skogen han jagar nu säkert rådjur. Tur är väl det, hurra. Alltså när det är mer värt. Jag kan ta en till som också om rådjur. Ja. Att det är värt i klubben för rådjur ska gå. Det blir bättre så, det blir bättre så. En jaktkompis kommer du säkert att få. Herman, hej, hej och hå. Nej, det var helt okej. Det var bra då. Jättebra. Ja. Så hoppas jag att ni får bättre väg där uppe. Ja, och sen en sak till. Så alla som har någon rådjursskinn eller någon huvud av rådjur eller vad fan som helst, de kan ju komma upp till hemmärsgården 7:30 och lämna över det där i så fall. Ska han ha så mycket? Jo, det är inte så noga med han, ser du. Det... Okej, du får hälsa honom och gratulera. Det ska jag göra. Ja, tack så mycket för att du ringde. Hej. Hej. Jaha, glada gossar, så vill jag få tacka för ett kort som jag fått från Emmy Lind uppe i Helvi. Som skriver snälla saker. Hon och hennes son Göte lyssnar tydligen på detta program. Och det är ju roligt att höra. Det var någonting jag hade att meddela. Jag ser här, så jag försökt för att knacka i bordet med pennan. Det var svar på frågan där. Sen vill någon här... Att jag skulle ringa upp en värdera farfar. Ska jag ringa upp farfar tycker ni? Ja, är vi inne på släkten så är vi. Det är inte min släkt, men han måste väl ha släkt i alla fall. 7-8-3-1-8-7. Men jag förstår inte, i vanlig ordning så ringer ni alldeles för sent. Programmet börjar ju ta slut. Man ska börja ringa direkt när programmet börjar. Då har man störst chans att komma med. Då kan man bryta sig, för då har jag tid. Ja. Hallå, ja. Hallå. Ja, det var tjena lördag. Hej du. God morgon. Det var farfar det. Är det farfar? Ja, det var så att jag har farmor önskade Visby IK lycka till, och det gör jag också. Mm. Men jag är ju inte farfar till det, men därför så hörde jag han Malte Lind. Ja. Han sa att det var från Västsvenska Gnällstationen. Och det som jag hörde program därifrån igår, där min lilla sondotter uppträdde på något konstigt sätt. Jaha. Och tyckte att jag skulle liksom... också bidra med en röst. Jaha. Eftersom jag kommer från Östra Gotland så tycker jag att när vi nu har vår trevliga inför valet, va, så ska vi nog se till att vi får både Gunnar Bolander, Ola Jakobsson, Barbro Nilsson och så vidare, och se till att våra väljare att se till att de får bättre vägar hit. Det är ett måste om vi ska få ut lite turister hit ut. Var var du bodde någonstans i? Va? Vilken socken bor du i? Jag bor i Bors. I Bors, ja. Ja. Ja, där är inte det. Men det är här som solen går upp, så på Solgården, vet du. Ja, just det.
Men jag säger att jag tycker att vi måste ha lite bättre vägar. Jag ska inte klaga som här nere, det ska jag inte göra. Men uppe i socknen, den vad ska jag, hjärtevägen som går ifrån Hemse kan man säga. Mm. Och går tvärs över socknen och rätt ut mot när och ut till Badstranden här ute vid Härta. Mm. Den måste ni göra någonting mot. Den har varit vedervärdig i sommar. Ja, jag kommer ut i eftermiddag. Och sitt har då. Vet du, som jag nu har lite rötter i Norrland också kan jag säga det också. De har bättre väg i Norrland än vad vi har här ute. Nej, nu tar du väl i. Nej, det gör jag inte. Nej, men de har, det finns väl ingen väg i Norrland då? Ja, visst för det är väg. Nej, det är en stig som går. Det är fin, vad heter det, asfaltsväg som går tvärs igenom vid Norrlandastugan. Ni kan väl inte klaga, va? Ja, men om man ska åka till Norrland från stan, då finns det ingen väg. Då får man ju bära bilen. Ja, det beror på vilken väg man tar du. Ja, men du vet hur det är. Åker man sliter vägen så klagar man inte. Ja, men du vet hur det är när det regnar där ute. Ja, det vet jag. Det vet jag. Hålla. Ja, visst. Mindre barn och hundar och katter, de försvinner ju under groparna i vägen, ja, och drunknar. Jag får säga som Hans Sundahl för att de lägger ut asfalt, men de lägger det på fel ställe. Ja, just det. Ja, det är det som är fel. De lägger det i stan. Jag ska inte vara långrandig, men jag vill säga önska alla trevliga lyssnare och även tacka dig för det här programmet. Alltså, jag har varit uppträdd på ett annat sätt i radio, men eftersom jag är lady idag så tycker jag att jag vill önska även det med en skön lördagsmorgon och hoppas att de har fått blaskarna i rätt tid idag. Ja, det hoppas jag också. Ja. Okej, tack för att du ringde. Hej. Hej då. Ja, vi har 4 minuter kvar av denna sändning, den sista Tjena lördag. Här kommer Carly Simon, förstås. Absoluta favorit Carly Simon svarade då för den absolut sista insatsen, den sista vokala insatsen i Tjena lördag. Vi hörs säkert någonstans någon gång på något sätt i Radio Gotland, förstås Radio Gotland som oförtrutet sänder vidare för alla möjliga och omöjliga tider. Jag kräver i övrigt dummare fastlänningar, nyare tidningar, skojigare bönder, färre gurkor, fler pantbanker, längre dvärgar, ljusare dagar, givmildare bankdirektörer. Bevara konungen och fastlandet samt Gotland och alla andra jävla öar.
Nyheter från Ekot.